hade ett par bruna glasögon. Och här är gula och så det blir ju sao in i helvete i dem. Men man får ju bort det här. Det är jävla kontrast och kontur. Det är helt avgörande. Helt avgörande. Polarisera, se vad den debatten är. Levera på annat sätt om man inte gör energi. Jag är lite småsugen på det, men... Ja, men... Det är så det som är, det inför det annars med.
Ja, Peter.